Ja, då är det Janne Persson, kompetenssamordnare i Borås stad, som sitter här igen. Och det är fredagssoffan som sig bör, och det är direktsändning och det är Bamboozer som hjälper oss med den här sändningen. Och klockan är 8. Och vi har en fredagsgäst, jag brukar ha det. Mm. Och du heter? Rickard Mattsson. Rickard Mattsson, okej. Okay. Och vi är ju faktiskt arbetskamrater, vi jobbar på samma förvaltning. Vi är båda på stadskansliet. Ja. Och stadskansliet är ju sådär, Rickard, vi är ju strateger, vi är ju lite viktigare. Nej, så får vi inte säga. Men vi är viktiga för att vi jobbar med strategiska frågor. Ja, och du i synnerhet jobbar ju med strategiska frågor. Mm. Berätta, vad är det för avdelning inom förvaltningen som du jobbar på? Nu heter vi strategisk samhällsplanering, och det är ju just samhällsplanering som är vår... Ja, samhällsplanering, det låter ju lite, inte flummigt, men det låter ju lite framtid och sådär, visioner och... Det är ju lite av allt, ja. Verkligen. Högt och lågt, smått och stort, och översiktsplanen till exempel är väl en sån här grej som vi tar fram. Ja, just det. Översiktsplan, det vill säga att en plan över hur staden ska utvecklas. I väldigt stora drag. Ja. Och sen så är det ju andra avdelningar som... tar ner det till mer konkret. Så ja, just det. Just det, just stora det. Penseldrag, brukar vår stora chef säga. Ja, ja, och då har ni statistik till er hjälp, och hur bygger ni den här framtidsplanen? Det är ju, eller översikten? Det är ju jättemycket olika statistik som ligger till grund, och olika, ja, politiska viljan, och ja, vi får ta in allt, ja, i det. Vi var ju nere hos dig igår och snackade lite grann inför det här mötet. Mm. Och då hade du någon bild med hur bostäderna kommer att utvecklas i staden och så här. Det är ju ett arbete vi tar fram varje år den här tiden. Mm. Bostadsbyggnadsprogrammet, där man tittar på hur mycket som ligger i pipen framöver. Ja. Och det byggs för lite bostäder? Eller? Ja, nu tror jag det ligger ganska bra till. Ja. Kunde jag alltid vara mer. Ja, ja. Ja, men nej, det är ju alltid en balansgång där naturligtvis. Du, ja, du jobbar här nu, du har en bakgrund, du har gått på Chalmers. Arkitektlinjen där. Och du är sen, arkitekt alltså? Ja. Utbildad arkitekt? Ja. Okay. Sen så började jag jobba innan jag hade gjort klart, och sen fick jag hoppa tillbaka och göra något år till där. Och så, här. Så jag började redan efter 2,5 år började jobba på en arkitektfirma i Göteborg. Och sen när du läste? Ja, okay. Och så blev jag kvar där i 12 år nästan. Oj då, så du har en bakgrund i yrket så att säga i Göteborg då? Och det är en firma som har funnits här i Borås många år också. Ja, ja. Ja. Men här i ditt jobb nu så jobbar du en del med 3D. Ja, jag brukar säga att de andra skriver väldigt mycket på avdelningen, och det de skriver gör jag i illustration. Det är mitt sätt att uttrycka mig väldigt mycket. Både spännande. Allt från handritat till 3D till sådär. Så okej. Okay. Och sen så är du en Viskaforsgrabb. Du är född och uppvuxen i Viskafors. Ja, så blev det då en 15 år drygt i Göteborg och sen tillbaka hit för 2,5 år sedan. Ja, just det. Och din arbetsdag här nu då, om du kommer till jobbet idag till exempel. Mm. Vad händer under dagen här idag? Ja, det är ju en av tjusningarna på vår avdelning, att det är väldigt svänger snabbt. Sen har vi ju många långa projekt som är enormt långa. Så att det är en blandning mellan de båda, snabba puckar och lite längre. Ja, vad är det för något som ni håller på med som är snabba puckar idag? Ja, nu, eller vad kan det vara för olika... Ja, men det kan ju vara, det kommer väl bli en lång grej, men det är ju till exempel i Götalandsbanan svänger det rätt snabbt nu, som egentligen ett arbete som påbörjas kanske för så långt bort som 30 år sedan, men nu har det tagit en väldig fart, så nu är vi ju 3 som nästan jobbar uteslutande med de frågorna ihop med översiktsplan som ska fram till 16. Och vi har, ja, så det. Ja, vi ska återkomma till det här med Götalandsbanan lite längre fram. Göran och jag har lite idéer om det. Men ni jobbar ju väldigt nära politiken, va? Mm. Vi är ju en politikerstyrd organisation, det vet ju alla som jobbar i Borås stad då. Och det är politiken som bestämmer och vi utför då liksom. Men ni jobbar väldigt tätt för att politiken vill vara inne, jobba tillsammans med er. Ja, vi är nästan som ett filter både
ut mot förvaltningen, bolag från politiken och även att samla in från övriga stadens delar. Ja, just det. Och in till politiken. Så vi träffar dem varannan måndag. Okej. Och nu är det till och med lite tajtare då med allt som händer med. Med Götalandsbanan och det, nej, vi träffar dem väldigt, väldigt mycket. Ja, men det är bra. Det är bra att jobba ihop sådär liksom. Ja, så att man alla vet vad som händer och är med på tåget så att säga. Oj, nu var det en sån vits där. Ja. Du, och sen i övrigt så jobbar ni med alla förvaltningar. Där miljön kommer in och tekniska och samhällsbyggnad inte minst och så vidare. Så att, vi kan ju lite av allt, men vi har ju en enorm mycket människor runt omkring som har mer fördjupningar på varje område. Och spelar de in hela tiden. Och så blir det en massa möten. Du får sitta på en väldigt mycket möten. Jag tror mina kollegor faktiskt har mycket mer än jag har. För jag sitter ju ofta. Jobbar ni på att effektivisera mötena eller någonting? Mm. Det gör ni. Ja, det, det finns en sån drivkraft också. Att nu ska vi inte ha möten här bara för mötenas skull. Utan vi har faktiskt inte tid att ha möten. Nej, som inte, nej, men det är bra då. Ja, nej, men många gånger tror jag att vi kan effektivisera. Mm. Vi kan ha nya kommunikationssätt också än att ha mötena. Vi kan ju faktiskt träffas på andra sätt. Nej, men jag tror 2015-16 blir ju två väldigt hektiska år för våran avdelning. Mm. Just med allt som ska fram. Så att, men ni sitter inte bara på möten utan du är ute i verksamhet också och går ut och studerar. Ja, och så. Vi åkte runt med en Borås lokaltrafikbuss, lånade vi i Närborg. Ja, för ett halvår sedan någonting. Ja. Åkte runt och träffade medborgarna, hade medborgardialog då där vi tog in vad de tyckte om. Okej, smart. Hade formulerat lite frågor innan som vi ställde och fick svar på. Fick rätt mycket ja, det är viktigt att ha med gänget som är där ute också. Ja, verkligen. Du var inne på det lite grann. Ni bildar en speciell avdelning. Ni har helt enkelt möblerat ett rum för att jobba med Götalandsbanan. Eller? Ja, vi tog ner lite väggar istället för att sitta var och en på sitt. Och så ska vi sitta i landskap nu. Nu jobbar vi ju väldigt mycket med samma frågor ihop, tre personer. Och vilka är det? Det är Melinda och Lotta. Och så är tre stycken nu, kommer en kille på projektanställning snart också. Okej. Och det är väl tanken att vi ska kunna utöka den studien med ännu fler kompetenser när det behövs. När vi bygger översiktsplanen kanske vi behöver ta in olika kompetenser vid olika tidpunkter. Götalandsbanan, varför är det så viktigt med Götalandsbanan? Vad är det som det ger oss här i Borås? Det är ju framförallt magnituden på ett sådant projekt. Det är ju vad var det, 150 år sedan vi byggde förra järnvägen. Ah, okay, och det är ju något som förändrar det i grunden. Det är framtid. Ja, jo, och ett nytt sätt att resa. Och det är vi ju väldigt övertygade om alla, tror jag, idag. Mm. Att vi inte håller riktigt det vi håller på med nu. Nej, vi måste röra oss på ett annat sätt. Det har vi hört talas om. Ja. Sen är ju du faktiskt involverad i den här kampanjen med 248 yrken och det här med att rekrytera duktiga medarbetare till Borås stad också. Mm, jag blev en liten film där. Ja. Det var lite väl ernstig kanske, men det, jaså? Det var så himla mysigt. Men det, ja. Men, nej, men det var kul. Nej, men jag har sett den. Jag tyckte den var bra. Det, jag tycker ni har gjort bra ifrån er allihop. Det här. Mm. Jo, det är bra det här, vem är det vi konkurrerar med? Ett sånt jobb som du, ja, du är arkitekt. Du kan ju gå till arkitektbyråer då, men i övrigt, vad har ni för anställda på er avdelning? Det är inte bara arkitekter. Nej, det är kul. Det är så spritt så jag kan inte alla vad alla är utbildade i. Men det är kul i det vardagliga arbetet också. Ja, att det är så, samhällsvetare och det, jobbar med statistik. Så att folk är väldigt olikt stöpta och det ger väldigt olika resultat faktiskt. Ja, ja, det är bra, Rickard. Mm. Det är en viktig del som vi håller på här med översiktsplaner och grejer då, va? För framtiden. Mm. Det är ju det som skapar framtiden här nu då. Och samarbete med politikerna och alltihopa. Mm. Jag höll på att säga, vad ska du göra i helgen? Men du ska väl snickra på kocken eller? Ja, ja. Håller på att bygga ett hus ute i sjömarken. Så ja. det tar... Hur långt är, har du kommit med huset? Är det? Jag vill ju säga att jag är över halvvägs. Men okay. Man vet ju hur det är med... Jag skulle kunna varit med i det här husströmmar, tror jag. Ja, du har att göra. Mm. Jag tänkte säga, nästa vecka är det Charlotte som har hand om programmet. Och ni ser mig igen efter påsk. Och vi tackar, jag tackar dig, Rickard. Och tack så mycket. Vi tackar för att ni har tittat. Mm.